anförande. Och nu ska vi ju få ett intressant anförande av Anna Melle som har rest hit från min hemstad Jönköping. Woohoo! Ja. Jönköping! Ja, du har rest väldigt mycket. Ja, det har jag. Du är inte född i Jönköping. Nej, det är jag inte. Men du har nog bott där nästan längre än vad jag har gjort nu. Jag tror det. Och den resan ska du berätta. Välkommen hit, Anna Melle. Tack så hemskt mycket. Trevligt att se er. Jag ska berätta om min resa hit. Och den resan gjorde jag för 40 år sedan. Och jag släppte den här boken som heter Från Hanna till Anna. I september förra året. När vi firade 40-årsjubileum i Sverige. Men jag ska förklara lite mer ingående vem Anna Melle är. Som ni ser och hör, jag är inte född här i Sverige, varken i Jönköping eller någon annanstans i Sverige, utan jag har mina rötter i det så kallade Mesopotamien, landet mellan de två floderna Efrat och Tigris. Och som ni ser, det står att jag kom som flykting. Och med detta vill jag också säga, jag tror inte personligen att det finns någon människa som frivilligt skulle vilja fly från sitt eget land och fly till ett främmande land och börja ett nytt liv från början utan någon anledning. Jag skulle hävda att alla som flyr på grund av kanske att det är krig i deras länder, på grund av att det inte finns mänskliga rättigheter eller religionsfrihet, eller på grund av kanske man har en annan politisk åsikt. Och jag flydde till Sverige för 40 år sedan. Jag ska berätta under resans gång lite mer orsaken till flykten. Jag har utbildat mig till gymnasielärare under de här 40 åren. Och nu det senaste, i hösten så jag har tagit tjänstledigt från min lärartjänst och är ute som föreläsare. Jag jobbar på mitt konsultföretag Kultur och integration. Och samtidigt då försöker författa. Och de här böckerna som jag då har författat, det är 7 böcker och samtliga böcker handlar just om integration, om kvinnosynen, att åldras i ett främmande land. Och med detta vill jag säga att min författarskap är väldigt informativ. Ja, i den här bilden ser ni en liten by i sydöstra Turkiet i Mesopotamien som heter Midene. Och ja, den där bilden som ni också ser här, det är jag som en liten bondeflicka. Och den här bilden är min första bild som jag då har. I den där lilla byn, det fanns inga fotografer. Det fanns inga affärer, det fanns ingen elektricitet på den tiden. Utan den här bilden togs när min far, som var också bonde i den där lilla bymiden, blev skjuten tyvärr av grannbyarna där, folket i grannbyarna som inte delade samma tro. Och det var väldigt svåra situationer på den tiden. Så min far, när situationen blev helt ohållbart att försörja sin familj i den där lilla byn Miden, vi skulle flytta till staden Istanbul. Och den här bilden är tagen till min identitetskort. Så det är därför jag har den, min första bild som är tagen. Det här är staden Mardin i sydöstra Turkiet. Och det hävdas då arkitekturen i Mardin kan vara likvärdig som Venedig. Så Midene, om ni ser här kartan, den turkiska kartan, här är staden Mardin. Och här skulle det stå Midene. Som ni ser, vi flyttade
jag och min far ända hit till staden Istanbul. Min mor och de övriga barnen stannade kvar för min far när han gjorde på 50-talet, när han gjorde sin militärtjänst. Då träffade han en läkare och den här läkaren, han var en grekisk man som då bodde i staden Istanbul. Och det var han som hade bjudit honom att få komma till Istanbul och arbeta på det grekiska sjukhuset. Och Istanbul på 60-talet, grekerna hade fortfarande rättigheter. Det var en stad som det var en stad i staden. Så de hade egna skolor, de hade egna institutioner. Så att den här läkaren sa till min far, när han fick arbete på sjukhuset och hade lämnat sin familj kvar, och min far längtade tillbaka till sina barn, och då sa han att han kunde ta barnen till och placera oss i en grekisk skola. Så min far då, jag och min far reste med tåg från Lilas bysamhället Midin till staden Istanbul 1965. Och då den skola som jag skulle bli placerad, det var en internatskola och den tillhörde den grekiska folket. Assyrier och greker, det enda gemensamma de har, det är att de har samma religion. Det vill säga, de har den ortodoxa läran. Deras religion är detsamma. Men de har inte samma kultur, inte samma värderingar och inte samma normer alls. Och inte samma språk. Så när jag då på väg i Marmara sjön här sen i Istanbul tar vi färjan till stad, till ön. Pringi på det på grekiska. Och ni kanske som har varit i Istanbul idag, det finns ju fyra öar, Bykara hittade det på turkiska. Och då kommer vi till, det fanns två internat på ön Pringipo. Och Pringipo, om man skulle översätta det, kallas det prinsöarna. Och då är det två internatet, en ena är flickinternatet som heter Agios Christos, det betyder Kristus, alltså namnet efter kyrkan. Det finns en kyrka i själva internatet. Och den här är bilden på just internatet. Och då när jag skulle bli placerad på det här internatet så tog min far en bild på mig för att vi skulle ha identitetshandlingar. Så det här är min andra bild som jag har kvar av min barndom. Och då ser ni skillnaden från den där bondeflickan som då togs i ben. Och nu, den här bilden togs i Istanbul. Och här börjar när jag blir placerad på den här internatet. Som en sjuåring utan att kunna inte ett enda ord, grekiska eller turkiska, som de alla andra barnen som redan kunde. Medan jag, mitt modersmål var ju bara syriska. Och här, min far lämnar mig på internatet. Och jag stannade 3 år på flickinternatet sen flickinternatet och pojkinternatet slogs ihop. Så det här är Agios Nikolaos heter. Och det här är min tredje bild som jag har då från min barndom. Och det här är jag med mina vänner på. Och i den här skolan, i den grekiska skolan, där jag som en assyrisk barn försöker passa in med de grekiska barnen och vara som dem. Och där förnekade jag mig själv som hette Hanna, för jag föddes som Hanna i den lilla byn. Men när jag kommer till den grekiska skolan, i det grekiska namnen Hanna, det förekommer inte utan det är Anna. Och så plötsligt hittar jag Anna. Och då förnekar jag, bara för att jag ska integrera mig, bara att jag ska passa in och bli som ett grekiskt barn. Att ingen skulle skilja mig att jag inte var grek, en grekina. Då hittar jag Anna och jag lär mig grekiska språket. Och till och med kan jag säga att jag lärde mig, försökte i alla fall sträva och kämpade att bli ännu bättre än de grekiska barnen. Och jag lärde mig både grekiska självklart och turkiska i den skolan. Och jag stannade i
på internatet i 7 år och levde där utan mina föräldrar. Och självklart, det var grundskolan, och när grundskolan tog slut så vi då flyttade ut och jag kom till det verkliga livet. Och så började jag arbeta och sen gifte jag mig och så fick vi barn. Och så plötsligt i Istanbul i Turkiet hände, och jag tror kanske några av er kommer ihåg, i slutet av 74, i början av 75, 1975, då Turkiet ockuperar ön Cypern. Och det var nära att det skulle utbryta ett krig mellan Turkiet och Grekland. Men båda länderna tillhör ju NATO. Så det blev ingen krig mellan dem, det medlades. Men de minoriteter som bodde i Turkiet, det vill säga greker, armenier och assyrier, fick betala ett stort pris för detta. Och de förföljdes, flera av dem mördades, men hundratusentals greker, assyrier och armenier flydde ut. Och en av dem som flydde, det var jag, min man och vår 10 månaders gamla son då, och flydde till Sverige. Och här tänkte jag att jag skulle läsa en liten kort kapitel om flykten. Och när jag då tillsammans med min man och vår son försöker passera gränsen in landet Sverige. Jag hade hört av mina landsmän att man inte skulle avvika allt för mycket när man gick igenom den svenska passkontrollen. Vi skulle blanda oss med svenskarna för att smälta in i mängden. Det var sträng kontroll vid gränsen. Jag blev orolig när färjan lade till hamnen och passagerarna gjorde sig redo att gå i land. Barsam började gå mot utgången. Plötsligt greps jag av panik. Jag visste inte vad jag hade gjort av min biljett. Jag letade i väskan och i jackfickorna men hittade den inte. Jag fick för mig att jag skulle lämna den till biljettkontrollanten vid utgången och tänkte att utan biljett skulle jag anhållas av de svenska myndigheterna och sändas tillbaka till Turkiet. Jag började frysa och skakade i hela kroppen. Färjan hade lagt till och alla började röra sig mot landsvägen. Jag får mig blicken fram och tillbaka över folkmassan och letade ängsligt efter Barsam. Men jag såg honom inte. Han hade blandat sig med andra passagerarna som vi hade kommit överens om att göra. Rädslan gjorde mig paralyserad där jag stod i folkmassan. Jag började bedja tyst, riktade bönen till jungfru Maria och bad henne med styrka att göra allting rätt när jag gick genom passkontrollen. Jag fortsatte att be om kraft för att skydda John. Den heliga Maria visste hur det känns för en mor att bli tvungen att fly med ett litet barn till ett främmande land för att rädda barnens liv. Hon hade själv gjort det och upplevt rädslan att bli tillfångatagen. Jag tittade på Johns ansikte som var fridfull. Han var lugn och låg mot mig och jag fortsatte med min tysta bön. Jag tyckte att hans ansikte lyste som en ängels. Plötsligt kände jag mig uppfylld av gudomliga krafter. En inre röst uppmanade mig att lugnt följa med folkmassan ut från färjan. Var stark. Låt ditt förnuft ta kontroll över dina känslor. Du ska inte tillåta dig själv att känna rädsla, utan dina tankar ska vara klara så att din rädsla inte förvandlas till feghet. Kom ihåg att du ska kunna skydda din son. Var det inte för hans skull ni flydde från ert land? Var mogen nu och skaka av dig rädslan. Du har inte långt kvar tills du kommer fram till det fredliga landet Sverige. Jag behövde inte oroa mig. Jag skulle klara det. Jag sänkte blicken mot Jan och körde sulken med snabba, bestämda steg och följde efter folkmassan som var på väg ut.
lugnt och sansat lämnade jag färjan. Jag fick där utan att vara rädd och fortsatte framåt in i staden. Då hörde jag en bekant röst som ropade på mig. Vi var i säkerhet. Jag stannade, höll med båda händer hårt om sulken, men kände samtidigt att jag äntligen kunde slappna av. Och då kom tårarna. Jag grät och skrattade på samma gång. Ja, jag tror att den stunden, även om någon skulle väcka mig klockan 12:01 på natten, så jag vet hur jag kände den fruktan, den skammen att bli infångatagen och skickas tillbaka till det landet som egentligen inte erbjöd just den assyriska minoriteten trygghet, inte erbjöd mänskliga rättigheter, inte demokrati. Och den här bilden är min son och jag, och det var den bilden som vi hade när vi då flydde hit på i våra ID-handlingar. Och det här är den här sulken. Jag hade den här sulken i flera år tills den flydde. Det är samma kläder som Jan har på sig där, och det togs 1976. Och det här är bönen till Jungfru Maria sen att jag utbildade mig till gymnasielärare och samhällskunskap och historia och religionlärare. Där har jag fördjupat mina kunskaper när det gäller i religionen och särskilt inom protestantismen också. Och jag hittade det här citatet av Martin Luther som egentligen också den protestantiska kyrkan hyllar Jungfru Maria. Och jag tycker att det sägs väldigt mycket att det kommer att prisas salig från generation till generation, så att det aldrig kommer att finnas någon tid då hon inte lovsjunges. Och det är det jag har den kraften med mig när det gäller integration och anpassning i det nya landet. Ja, jag hade kommit hit till Sverige. Vi kom till ett demokratiskt land med mänskliga rättigheter, alla människors lika värde. Men och här krävdes också att man skulle anpassa sig plötsligt och börja inse. Visst, vi som kom i slutet av 76, det var ju högkonjunktur i Sverige. Vi kom direkt in i arbetslivet, vi fick ju arbete. Och jag kände att vi fick lägenhet, vi hade så bra, men ensamheten. Jag kommer ihåg att jag satt och grät dagar, nätter, just av ingen. Ingen ville veta vilka vi var, vad vi gjorde. För jag hamnade på ett ställe som då, idag ser jag och är glad för att då för integrationen skulle det vara bra. Men jag var helt ensam. Jag hade lämnat hela min kärnfamilj. Jag var inte van att bo ensam med man och barn. Vem skulle jag rådgöra och få råd? Där i hemlandet, vi var inte trygga med en jobb. Vi hade kärnfamiljen kring oss. Och så plötsligt började jag inse att det här är nytt kultur. Men vad är kultur? Vems kultur är giltig? Och jag tänkte också att jag ska synliggöra med det här när det gäller Lucia-firandet. Hur jag upplevde. Visst, det är jättebra att man ska anpassa sig. Men oftast, vi vet inte. När man inte pratar om vilka normer, vilka värderingar. Vad är svensk kultur? När vi inte vet det, då är det väldigt svårt att anamma den nya kulturen. Och jag tänkte, som jag sagt, synliggöra med en levande exempel. Jag hade många goda svenska vänner som jag umgicks privat på ett naturligt sätt. Och Lotta, än idag, hon är min vän. Så ändå när jag träffade Lotta så sa jag, Lotta, varför firar ni Lucia? Nej, men Anna, sa hon, Lucia firar vi alltid den 13 december. Ja, men det vet jag också, jag har läst om det. Men varför? Jag vill ju också få veta varför man firar det. Firar du det av religiösa skäl? Nej, men Anna, du vet ju att jag är ateist, jag tror inte. Ja, okej, okay. Men varför firar du Lucia när jag läser om Lucia? Hon var ju en helgonflicka och helgonförklarade som kommer från Sicilien. Hon var inte ens svenska. Ja, men nej, men vi firar alltid Lucia. Jag tänkte, okej, okay, då får jag också fira Lucia. Och jag firade Lucia i flera år eftersom jag jobbade inom skolans värld på den tiden. Men jag kände i ärlighetens namn, jag kände absolut ingenting inombords. Tills en dag, tills mina barn blev Lucia.
tiden alla flickor kunde bli lusur på dagis. Det hette dagis då. Så ändå deras fröken sa till Anna: dina flickor ska bli lucia. Ja, och din pojke ska bli stjärngosse. För det var ju 3 barn då. Idag är det 5 barn vi har. Jaha, vad innebär det? Jo, men de måste ha 3 vita klänningar, luciakram. Ja, stopp. Snälla, skriv allt. Och så hon gjorde en lista vad jag skulle handla. Jag köpte röda band, luciakrona, 3 vita klänningar och så vidare. Och den 13 december vaknade jag ännu tydligare. För ni vet, ni som har ju barn på dagis som man lämnar. Alltså de är 7 är över, så man ska börja tidigare. Så vaknade tidigt den 13 december, strök de 3 vita klänningarna, kontrollerade varje lampa i luciakrona till liste. Och så la jag den yngsta barnet i en stor sulky och så hade jag de 2 andra barnen på höger och vänster sida. Så gick jag till dagis som var 1000 meter bort från där jag bodde. Lämnade mina barn med dess tillbehör till fröken och så kom jag och satte mig på första bänken. Och jag satte där, kolsvart och tyst. Och så plötsligt kom det skara vita änglar mot mig. Och så kunde jag tydligt se 3 änglar. 2 vita, söta flickor med långt svart hår. Lucia krona liste i deras huvud. Och en pojke som höll stjärnan och med strutt på huvudet. Och så sjunger på svenska och ler mot mig. Och jag satt och tittade på dem och tårarna rann på mina ögon. Jag ville inte torka bort mina tårar för att jag ville inte att de skulle försvinna från min åsyn. Jag vet inte hur länge jag bara stirrade där på dem, på alla änglar. Tills jag hörde några applådera och alla änglar var borta. Och från den dagen, jag vet vad svensk kultur är. Och från den dagen man kan anamma, för det ligger, för man måste förstå om man nu ska anamma ett nytt kultur. För att i varje kultur finns det olika koder som ofta överlämnas från generation till generation utan att man ifrågasätter dem. Så Lotta, min väninna, när hon inte kunde förklara varför man firar Lucia, men hon hade alltid firat Lucia. En annan sak också som gjorde att det var väldigt svårt att anpassa sig till det svenska samhället var ju självklart idag, förstår jag, det tog mig flera år att förstå här, Sverige är ett demokratiskt land där man inte gör någon skillnad mellan om man är någon etnicitet, någon religion, bakgrund, genusperspektiv eller sexuell läggning. Alla människor är lika mycket värda. Medan när jag kom hit och då tänkte jag, nästan man slog sig till bröstet. Ja, hej, när jag skulle presentera, hej, jag heter Anna, jag är kristen, sa jag. Och liksom, och då försökte man förklara att det var därför vi flydde. Vi flydde av religiösa skäl, vi hade inga demokratiska rättigheter i det egna landet. Vi var de andra där. Och med den här, ja. Jag jobbade som tolk i 15 år. Jag har tolkat inom nästan alla institutioner. Och då var det alltid när man kom till läkare till och med, så patient sa, snälla tala om att jag är kristen, att jag kan, snälla tala om att jag är kurd, snälla tala om att jag har en annan etnisk bakgrund. Och läkaren, han är inte intresserad att jag sa att om du är kristen eller inte kristen, han är intresserad av din organ, bara att läka organet, ingenting annat. Men allt det här förstår vi inte när vi kommer från andra länder. Och ofta är det just det här med anpassningen. Säkert ni har hört talas om det. Har man kommit hit så ska man anpassa sig. Det är inte lätt att anpassa sig till något som man inte vet. Vad är de svenska normerna? Vad är svensk kultur? Vems kultur är giltig nu i det mångkulturella Sverige? Och allt det här är väldigt viktigt att nämna också. När man är uppvuxen i en demokratisk land. Man får demokratin och mänskliga rättigheter i bröstmjölken. Och då tror man att alla andra folkgrupper, alla andra länder är på samma sätt. Tyvärr är det inte så. Det finns ju då kulturer och religioner som anser att man är mer värd. Om man exempelvis är en man.
Mannen är mer värd än kvinnan. Man uppfostras i de värdegrunderna. Och därför är det väldigt viktigt. Om vi nu säger att de som har kommit hit ska anpassa sig, då är det väldigt viktigt att de får veta att hur det är i det sekulära Sverige. Men att det är demokrati här, att man inte gör någon skillnad om man är kvinna eller man, om man är vit eller mörkhyad, eller om man är kristen eller har en annan religion. Det är väldigt viktigt att hålla om det, att man vet om det. Jag brukar säga att när det gäller integration är en ömsesidig process. Och självklart, det var jag som flydde från mitt land. Det var ingen från den svenska myndigheten eller svenska folket som hade skickat någon inbjudningsbiljett till mig och sa välkommen till mitt land. Utan det var jag som flydde. Och då är det väldigt viktigt också de som flyr, jag som flydde, att jag ska också visa intresse att ta reda på just om det svenska samhället, värderingar, normer och så vidare. Men jag sökte politisk asyl och det blev beviljat. Jag fick ju stanna här. Jag blev svensk medborgare. Då är det väldigt viktigt att mitt nya land visar också intresse och tar reda på vem jag är. Gör man inte det, då får vi problem. Och vi ser idag, tyvärr, vi har problem i vårt land, särskilt på förorterna. Som jag nämnde tidigare, det är väldigt viktigt att komma ihåg. Visst, man ska anpassa sig. Men oftast det här integrationen. Vissa har väldigt svårt. Det tar tid att anpassa sig till den nya kulturen, till de nya normerna, till de nya värderingarna. Beroende på vad de har varit med om. Jag träffade en kvinna, jag intervjuar kvinnor och män, särskilt nu i dessa tider som flyr. Jag träffade en kvinna som har målat den här tavlan och ni ser själva att det är havet och alla som drunknar där. Hon var själv och flydde i en sådan båt och hon var själv vittne till så många barn och unga som drunknade. Det är självklart, jag har träffat mödrar som har förlorat sina barn. Det är självklart att det kommer att ta tid för de människorna, för de mödrarna, fäderna att anpassa sig till det nya. Under mina 40 år, jag har varit väldigt aktiv i det svenska samhället för jag har velat bli ett med helheten. Jag har velat älska det här landet. Jag har insett att det här landet är mitt också. Och jag har sett också att det uppstår problem. Jag har varit aktiv i många föreningar. Jag började med internationella kvinnoföreningar till politiska partier, till assyriska kvinnoförbundet och föreningar och massa med andra svenska föreningar. Bara för att förstå och lära mig och ta del av just den svenska kulturen. Och jag insåg när jag fördjupade mig mina kunskaper, särskilt i historia som historielärare, då insåg jag hur etniciteter som kommer från Mellanösterns länder, hur det uppstår kulturkrockar i vårt samhälle. Vi är lika, brukar jag säga, oavsett från vilket land vi kommer ifrån, men vi är olika också. Vi är olika och då är det väldigt, väldigt viktigt att vi pratar om våra olikheter, även om det är jobbigt. Och det är därför jag har skrivit då just särskilt då synen på kvinnan. En av mina böcker handlar väldigt mycket just om hedersrelaterat våld och förtryck. Det patriarkala förtrycket som förekommer i Mellanösterns nästan 20 länder. Jag har skrivit om äldre som hamnar på institution som tappar det, även om de har lärt sig det svenska språket, så återgår de tillbaka till modersmålet. Jag har skrivit även att åldras sig ett främmande land. Och jag ser skillnaderna fortfarande även här i Sverige, att man gör skillnad mellan flickor och pojkar, att vi har olika värdegrunder. Jag träffar i skolans värld andra generationer som fortfarande inte är integrerade i det svenska
demokratiska värdegrunderna. Så mina böcker handlar just om bara likheter och olikheter och försöker då skapa förståelse. Vad har hänt? Hade lust? Och som ni ser, jag har idag, jag pratar den här boken, det är som sagt Hanna, från Hanna till Anna. Och när jag föreläste, jag föreläser om kulturmöten och patientbemötande både inom den offentliga och den privata sektorn. Och oftast då får jag alltid telefik och får den frågan, nej men Anna, hur har du integrerat det? Och då är den föddes för 10 år sedan att ja, men det kanske jag kan förklara hur jag gjorde, vad jag gjorde, vilka verktyg jag använde mig av. Så i den föddes och det, då skrev jag just min resa. Men jag förklarar också orsaken till flykten. Att fly från sina rötter och anpassa sig till det nya landets värderingar. Det är inte som dans på rosor, det sker inte över en natt. Det har kostat mig flera års arbete, en bearbetning, för att i början var det chockfasen. Jag kom till ett demokratiskt, humant land med mänskliga rättigheter. Och jag var på ett positivt sätt chockad över hur glada, vänliga alla svenskar var mot mig. Men den här chockfasen, ni som har läst psykologi, ni vet att det varar inte länge. Så plötsligt gick jag i sorgarbete. Jag började sörja, jag var ensam här. Jag kände att jag ville prata med folk. Jag ville gå och knacka på hos grannar. Jag kunde inte språket. Och det var då, det här sorgarbeten som gjorde att jag sa att den dagen när jag lär mig svenska, minsann, jag ska knacka på svenskarnas dörr och säga hej, jag heter Anna, kom, vi ska träffas. Men jag hade sorgarbete över att jag hade lämnat mitt land. De hade inte erbjudit mig mänskliga rättigheter. Jag flydde inte på grund av fattigdom. Vi var etablerade. Och hade ett gott liv i Istanbul då. Vem skulle jag hata? Vem skulle jag anklaga? Och det här också var svårt i arbetet. Men sen kommer bearbetningsfasen. En dag tog tårarna slut. Då börjar man förstå, aha. Så är det bearbetnings. Och den här bearbetningsfasen, jag tror att det är priset man betalar som flykting. Alla som flyr på vägen hem till det nya hemlandet. Man förlorar en liten del av själen. Och det tar lite olika tid till olika personer när man kan hitta tillbaka och bli hel som människa. Och bokens innehåll, det har tagit mig flera år att författa denna bok. Och idag ser jag att bokens innehåll är lika gripande och aktuellt idag. Människor flyr precis som vi flydde för 40 år sedan. De flyr idag och är under ännu mer traumatiska händelser. Kanske. Jag berättar också om det assyriska folkets öde. Ett urfolk som då har levt i Mellanöstern, i Mesopotamien under 1000 år, tionde. Ett folk utan ett eget land. Ett folk som är diskriminerat och inte har sina mänskliga rättigheter. Och ett folk som har upplevt till och med ett folkmord 1915. Allt detta, min anpassning, trots att jag hade arbete, trots att jag var utbildad lärare, trots att jag jobbade, jag trivdes jättebra i Sverige. Men det hände något i mig. Att jag, mina rötter ropade på mig. Jag kände mig inte helt som människa, det var alltid något som fattades inom mig. Och då när jag bestämde mig äntligen att göra en resa, efter 40 år åker jag tillbaka till min lilla bin som jag hade visat på. Tillbaka till mina rötter. Och där, självklart, jag gjorde den här resan på 5 veckor. Stannade 3 veckor i bin och besökte Mor Gabriel klostret. Jag tror att det är bekant kanske för en som bor här. Väldigt känd från. Och som assyrier då, som kyrkorna och religionen som betyder väldigt mycket. Självklart man ska besöka alla dessa kloster. Och jag som barn hade just
bara av ett litet minne. Jag vet att jag var här på, och hade besökt Mar-Gabriel, men det var väldigt suddigt. Men nu upplevde jag, nu när vi var där, åter att jag hade varit, och jag kände att det var som sagt rötterna som kallade på mig, att det var viktigt att göra den här resan för att bli en återfå och bli som en hel människa. Och vi reste runt, och här ser ni i en by, den här kyrkan Döde Maria kyrkan, en annan by som finns där i närheten. Och här har jag en väninna som sitter på första bänken, som jag känt under alla dessa år här, och hon kommer från det här staden Midyat, eller hur? Och här såg vi ett assyrisk hus där, ni ser på väldigt fint arkitektur. Ja. Och naturen självklart i Mesopotamien, den grönska och berget, det var väldigt fantastiskt att få uppleva den. Här är en annan bio, och ni ser den röda jorden där, att man kan odla. Och det är därför de flesta fortfarande, de är bönder där. Och här ser ni en härde då. Och tillbaka, i 2 veckor var jag i Istanbul. Och tillbaka till internatet där, och besökte och såg och gick igenom mitt liv. Och när jag hade gjort den här resan, så plötsligt, när jag lämnade ön och tog färjan och så tittade mot den blåa himlen, då såg jag den vita fågeln. Och jag kände samtidigt en inre röst som sa: nu är det färdigt, Anna. Nu har du gjort dit. Nu kände jag mig fri, att jag kunde lämna allt bakom mig, det gamla. Och självklart idag här, med stolthet kan jag säga, jag har gjort min inre resa. Jag är så stolt att få vara svensk, så stolt att vara syrien, men samtidigt så stolt att vara en kosmopolit. Alla människors lika värde, oavsett religion, oavsett etnicitet, oavsett kön, står jag idag för den värderingen. Och detta tackar jag för, att det är Sverige som har givit mig den möjligheten att bli den jag är idag. Som vuxen, att få studera och få uppnå en akademisk nivå som vuxen. Det är fantastiskt. Och det är det jag tackar Sverige och Sveriges befolkning som är här. Tack så hemskt mycket. Tack för att ni har lyssnat på mig. Det var min. Onsdag 8 februari kväll, vi är i Södertäljes bibliotek, författarträff. Vem har vi med oss här ifrån biblioteket? Ja, hej, jag heter Cecilia von Strokers och jag är kulturproducent på biblioteken i Södertälje. Ni har haft en assyrisk författare här, Anna Melle. Hur ofta bjuder ni assyriska författare till sådana träffar? Ja, vi har ju men kanske 10 författarbesök per termin, kan man säga. Vi har ungefär 10 författarbesök per termin. Och ja, men 2-3 stycken kanske av dem kan vara assyrianska författare. Och förra i höstas så hade vi Josef Kasten som är poet och Daniel Boratzioglu. Och nu på våren så är det Anna Melle. Vad var det som intresserade er i hennes bok, i den här självbiografin? Ja, det är bara att hon bor i Jönköping, som är min hemstad. Det är det enda som är intressant. Nej, nej, men det är ju en spännande resa, och jag tycker att Anna har ett spännande sätt att formulera utmaningen och viljan att integrera, och det hårda arbete som krävs för att dels själv möta ett nytt sammanhang och ett nytt samhälle, men också liksom söka upp de mötena och alltså ställa krav på det samhället man kommer till också. Det är inte bara ens eget ansvar, även om den biten är stor, utan också att samhället får ställa upp och hjälpa till. Alltså jag och andra personer som haft Sverige som hemland hela sitt liv. Du gick även in på min nästa fråga egentligen. Jag skulle fråga dig om din intryck av hennes resa från Hanna till Anna.
Kan du berätta lite mer om din intryck av hennes berättelse? Även om Annas berättelse är väldigt spännande, för det är ju en dramatisk berättelse med flykt och det är att försöka passa in i ett nytt sammanhang och bara försöka förstå ett nytt sammanhang. Men det som är viktigt för alla, det är ju den nyfikenhet och intresse och den liksom engagemang som Anna förmedlar. Och det gäller ju allt i livet på alla sätt, även om det inte handlar om integration, utan handlar om att man behåller sin nyfikenhet, sin envishet, sin vilja att försöka förstå andra. Och det handlar ju inte om vilket land man kommer från början eller vilken ort man kommer från. Det handlar ju om en attityd till livet som jag tror är viktig för alla, oavsett bakgrund. Vilka andra författare eller forskare kommer ni bjuda in till biblioteket, till de här träffarna? Onsdag den 22 februari så kommer Andreas Kättres hit och pratar om hälsa, om man är påtvingad, om man lever i påtvingad flykt, alltså om man tvingas gå i flykt. Vad finns det för hälsoproblem och funderingar? Han forskar ju på det. Han är ju, jobbar ju på Uppsala universitet, tror jag det, va? Mm. Han pratar om det, och sen så driver han ju också ett center i Istanbul som jobbar med att skapa studier och meningsfull aktivitet för personer som väntar på att kanske komma till Sverige, kanske till Södertälje. Så att man får möjlighet att lära sig svenska redan där medan man väntar på att kunna ta sig vidare. Det tycker jag verkar jätteintressant, just den. Då får vi tacka dig för intervjun. Ja, tack för att ni kom.